Viktiga landskamper och viktiga poäng är vad som gäller för det svenska herrlandslaget i fotboll. Veckan handlar om Nations League och matcher mot Serbien och Slovenien. Munken agerar förbundskapten för en dag och Batan blickar ut mot stormatcher i Europa. Det är mycket, mycket mer i Studio Oddset Fotboll. Mycket välkomna tillbaka till Studio Oddset Fotboll med full fokus på Nations League där det svenska landslaget behöver börja vinna fotbollsmatcher. Stefan, vad vill du se av den här samlingen? Jag vill se ett landslagsspelare som kommer som är motiverade. Det kändes som att senast så hade vi spelare som kom bara för kanske höja statistiken med landskampen. Men motiverade spelare, lite som Janne var inne på också, att Fogedet eller Kulusevski och Isak att kliva fram lite mer. Munken, vad måste göras? Jag tror de behöver tillbaka till ruta ett, sätta försvarsspelet igen. Lite tråkigt att säga det kanske baserat på vad Batan säger. Men fotbollen blir en helhet och stänger vi inte igen bakåt så blir det svårt att vinna matcher i alla fall till slut. Vi ska titta på oddsen eller vinnare i hela Nations League och där är väl inte Sverige aktuella, men Nederländerna är favorit. Hur ser ni på vad ni tänker er att spela på här? Ja, den är svår. Alltså, tyskarna är alltid tyskarna, de är alltid med. Men Holland ser starka ut, absolut. Men jag skulle säga en liten outsider. Jag är jätteimponerad av Belgien om de dock vinner gruppen och är med och slåss. Ja, Belgien är ett lockande odds i alla fall. Alltid Tyskland eller Bata, Munken. Vad har du att komma med då? Ja, men skulle jag spela något här så skulle jag nog spela Tyskland i alla fall. Till slut. Nederländerna gör det bra, de leder sin grupp tydligast. Men det blir tajt i porten sen. Spanien börjar röra på sig också. Och så där. Så att, nej, jag sätter nog mina pengar på Tyskland. Innan vi går in på Sveriges grupp så har ju Munken i sin vana trogen scoutat. Och det handlar om EM 2024. Ja, det gör det ju. Du är på här om en Nations League-samling. För mig handlar det mer om att EM börjar nu. Sverige behöver göra en omstart. Det handlar väldigt mycket om att ha de tillgängliga spelarna tillgängliga. Det börjar där. Janne får börja presskonferensen med att 9 spelare inte är uttagningsbara. Det kommer inte hålla i längden. Här vilar ett ganska stort ansvar på spelarna. Kristoffer Olsson gjorde något riktigt bra i somras. Han bestämde sig för att gå till Danmark för att få speltid. Det här är jätteviktigt. Den andra grejen som jag var inne på nyss, det är ju att sätta försvarsspelet och framförallt sätta försvarsspelarna. Vi kommer tillbaka till det senare idag. Det är alldeles för stor omsättning på backarna för att det här ska bli lyckosamt över tid. Och sen den sista stora strategiska frågan, det är vilka kriterier är viktigast för att man ska vara uttagningsbar? Det vill säga, ska man ha speltid i sitt klubblag? Ska man spela kontinuerligt? Hur viktigt blir erfarenhet? Hur ska den fysiska förmågan vara över tid för att du ska kunna vara med och prestera? Här någonstans behöver nog Janne och Peter verkligen bestämma sig för vad som ska gälla. Hur orolig ska man vara över Sveriges dribblande med trupp och stabilitet och tycker du? Nej, men jag tror att man ska vara orolig över de val som spelarna gör. Olsen sitter på bänken i Aston Villa. Han spelar alldeles för lite matcher för att vi ska känna ja, här har vi. Han är jättebra målvakt. Augustinsson är absolut vår bästa vänsterback, men han sitter på samma bänk hos Aston Villa och så här kan vi hålla på en stund och därför blir spelarnas val och att kontinuerligt spela fotboll kommer bli helt avgörande för Jannes och Peters förmåga att få ihop det här till slut. Bänken på de stora arenorna är lite mer spännande, men man blir inte så mycket bättre fotbollsspelare Batan av att sitta där. Det brukar vara en klassiker. Nej, men det är precis som Munken är inne på. Vi måste få spelare som har speltid i sina klubblag samtidigt. Du är inne på det också, erfarenheten. Det finns ju erfarenhet i Robin Olsen, i Augustinsson. Så att det är en svår balans det där. Men jag tror att på sikt så måste man få in spelare som har speltid. Vi ska titta på Sveriges grupp då, grupp 4, där landslaget har hamnat i en prekär situation. Kan inte avancera till A-nivån, men kan också riskera att åka ner till C-nivån. Vad säger vi om det? Det ser inte bra ut här inför. Pressen är stor ändå.
Ja, och sen kom ju den här juniorsamlingen med 4 matcher på 10 dagar. Det var ju helt fel timing, framförallt för Sverige och den där rotationen i truppen som vi var inne på. Men nog slår vi Slovenien hemma. Vi spelar inte i C-gruppen, det gör vi inte. Du är också säker? Ja, alltså med Serbien blir det nog tufft och Norge lär vinna för att ta segern i den gruppen. Så att det blir en avgörande match på tisdag, Sverige-Slovenien, och jag tror att vi löser det. Det låter bra. Vi ska ta och lyssna med assisterande förbundskapten Peter Wettergren. Vi har fått en exklusiv intervju inifrån den svenska truppen om hur läget är just i truppen för tillfället. Läget i truppen är bra. Vi gjorde några förändringar här utifrån den truppen som Janne kallade till presskonferensen. Filip Dagerstål kom inte, Martin Olsson är också borta och vi har kallat in Gabriel Gudmundsson och sen har vi även Andreas Linde borta där Leopold Wahlstedt har kommit in. Ni förändrade ju en del i spelsystemet förra samlingen. Hur går ni vidare med det nu? Vi skruvade på vissa saker förra samlingen för att vi ville dels se om vi kunde liksom förändra framförallt vårt anfallsspel då. Sen tycker jag inte att vi kanske fick den chansen riktigt som vi hade velat eftersom det blev en väldigt mycket rullians i truppen förra samlingen där mycket spelare lämnade återbud och spelare som kom in blev skadade och jag tycker att det var lite tråkigt på det sättet, men tycker ändå det fanns ingredienser i vårt spel som så lovande ut som vi tänker bygga vidare på, men vi kommer säkert skruva lite på det. Vad är det för ingredienser du tänker på då? Nej, men det handlar ju om att få ut max av spelarnas egenskaper. Jag menar, vi har några riktigt skickliga spelare som framförallt på offensiv tredjedel där, som vi vill gärna liksom lyfta fram dem och få dem att kunna blomstra i sin position och sina egenskaper. Jag tror det handlar väldigt mycket om det. Försvarsspel, det är jäkligt viktigt att man sätter upp det och att man är ett samspel när man jobbar som ett kollektiv. Men i anfallsspelet så handlar det väldigt mycket om att lyfta fram spelarnas individuella egenskaper och få dem att blomstra därifrån. Sverige har inte fått spelet att funka, men inte poängen att trilla in heller. Batan, vad är din åsikt om kommentarerna från truppen? Ja, men känslan är ju att senast var det många spelare som in och ut, skador, sjukdomar. Pappa blev väl någon och nu också. Så att det finns ingen stabilitet, ingen grund, och speciellt inte i försvarsspelet. Och det är väl det man behöver sätta. Och det säger han ju lite när de kommer justera lite. De kommer väl spela med samma formation, men jag tror att det blir lite mer att man tänker bakåt. Och sen får de, som du sa, där trion där fram. De får väl köra till det sista tredjedelen. Svag form på Sverige. Nu är det så här att Munken har ju tagit ut sin startelva. Och den ska vi titta på och du får helt enkelt kommentera den, Munken. Jag tycker att den ser ganska stark ut, men det hänger då på att alla är på plats också, att de börjar leverera. Jo, och med svenska mått mätt så är det där ett ganska bra lag, det tycker jag också. Och om jag nu fick vara förbundskapten för en dag så med den här truppen och den här samlingen så är det där laget för dagen. Men Olsen i mål är inte så mycket att snacka om. Han är en av våra mest erfarna spelare och gör ju sällan en dålig match. Men ett frågetecken för hans speltid framöver. Backlinjen, Sundgren gör det väldigt bra i sin israeliska klubb. Spelar Champions League, spelar mot Mbappé här för någon vecka sedan och löste den uppgiften bra. Hien har ju varit flygande i Djurgården och startat bra i Italien, så det är inte så mycket att snacka om. Hoppas att Lindelöf är frisk och att Augustinsson i alla fall har tränat sig i så pass bra fysisk form att han kan spela de här 2 matcherna. Så det är backlinjen. Sen 2 framtidsmän får man väl ändå säga i Kajuste och Olsson i ett mittfält. Och sen framöver Kulusevski och Forsberg centralt där han nu spelar i Leipzig. Claesson till vänster som får titta var de andra är och fylla upp där det behövs. Och sen Isak up front. Så det, givet hur truppen ser ut så tycker jag att det har varit ett ganska enkelt val att sätta den här startelvan inför de här matcherna. Batan, hur många byter ut? Nej, men det finns inte så många att byta ut. Det är inte så stor konkurrens just nu. Det enda jag skulle kanske, det är, vi diskuterade lite innan, att Karlström går ju ganska bra i Polen. Gnugga på det, men Kajuste är en otrolig framtidsspelare och det är klart att vi måste få honom att komma in i det här, så att det blir bra så.
Vi var inne på det tidigare att Serbien är ju ett väldigt bra lag. Vi ska titta på hur deras form ser ut. Vad kan man säga om Serbien som lag, Munke? Det är ett starkt fotbollslag. Rätt bra fysik för att vara ett Balkanlag skulle jag säga. Och kombinera det med bra fotbollsspelare. Och sen, man slog ut Portugal i VM-kvalet. Och det säger en hel del om deras kvaliteter faktiskt. Och när vi har tittat igenom startelvan på Serbien så ser den stark ut. Det är den elvan som mötte Sverige senast. Och då kommer ni in med att den kommer förmodligen se ännu starkare ut, Batan. Ja, de har ju två klassanfallare som inte var med senast. Det är Vlahovic och Mitrovic. Så att de har ju startat väldigt bra. Mitrovic är grym i Premier League och Fulham. Och Vlahovic gör väl det bra i Juventus som inte går så bra som lag. Men han... Nej, men det är en tung anfallare och det är snäppet vassare än det som är på pappret där. Så att det blir ännu tuffare. Vi tittar på oddsen också på de svenska chanserna i Serbien. Ni har varit inne lite grann på det. Ni tror att Sverige får svårt att fixa det här på bortaplan? Med Serbien som är väldigt motiverade. Som sagt, spetsen där fram som vi pratade om. Sen är ju Sverige också bra. Vi ska inte... Alltså, Kulusevski, Isak... Forsberg, alltså en bra dag. Det är klart de kan störa vilket lag som helst. Och Serbien är inget omöjligt lag. Men jag tänker mig mer att Serbien kan ha möjligheten att slåss om en gruppseger. Vi hörde här Wettergren också med försvarsspelet. Blir det målsnålt, Munke? Jag tror ju som... Vi har ju kompetens att hota dem där och göra mål. Och backlinjen är väl inte Serbiens bästa lagdel, om vi säger så. Men jag tror ändå att... Ja, målsnålt, men att Serbien till slut knäcker den svenska koden. Det blir spännande, för det är ändå starka gubbar här. Och Serbien är på väg till VM. Det finns väl någon sån där frågetecken för hur de lagen som har 2 månader till VM kommer att hantera hela det här Nations Leagues-fönstret. Om man tänker rotera eller spela ihop något. Det avgör ju också, tycker jag, dynamiken i de här matcherna. Mm. Så det är en del att hålla koll på inför det här faktiskt. Landslaget har förstås, precis som Munken, också scoutat ordentligt och förberett matchen emot Serbien. Och så här säger Peter Wettergren inför avspark. Serbien är ett riktigt bra fotbollslag. Vi ska komma ihåg där de slog ut Portugal och gick kvalificera sig till VM i Qatar genom att vinna den gruppen. Vi mötte dem här på Friends i somras. Där jag tycker att de har riktigt bra fotbollsspelare på alla platser. Och inte minst deras forwards, Vlahovic i Juventus och Mitrovic i Fulham som är två spelare vi måste se upp med. Och det gäller ju för oss att sätta vårt försvarsspel. Och som vanligt är det i vårt anfallsspel så möter vi ett väldigt markeringsorienterat lag. Och det vi kommer jobba med på träningar framöver liksom det är att jobba mycket med motrörelse. Flytta deras spelare för att öppna upp ytor som vi själva ska löpa in i. Och det, teoretiskt är det ganska enkelt att förklara. Men sen ska man göra det på plan också. Och man har motståndare som vill förhindra det. Så att ja, vi måste upp på topp för att liksom lyckas den matchen. Men det absolut viktigaste är att vi kan sätta vårt försvarsspel. Nu ska vi till labbet där Munken har kollat igenom alla svenska spelare som är aktuella för landslaget och lite till. Och tagit ut också de olika positionerna och vilka som ska spela och varför. Ni hör det absolut, absolut mesta. Så nu går vi till labbet. Vi är snart tillbaka med Batan också här uppifrån. Munken har agerat förbundskapten och ska ta vilka spelare som är landslagsaktuella och vilka som bör tas ut. Om vi börjar med en position som är riktigt rörig om man ska vara ärlig, Munken, det är det här mittbacksfrågan. Ja, man känner ju på Janne när han pratar inför presskonferensen eller inför samlingen nu att det här är en stökig position. Och så då satte jag mig och gjorde ett noggrannare jobb på det där. Så hittills år på 6 matcher har de kallat 13 mittbackar. 7 har spelat. Det låter ju helt orimligt. Ja, det är i stökigaste laget. Och tittar man lite fördjupat på det där så har Jocke Nilsson varit den som man har lutat sig mot. Och det kanske inte var där vi trodde när året skulle börja. Så att det finns ju någonting med... Att vara tillgänglig och frisk och kunna spela och kontinuerligt spela ute i Europa och skaffa sig den så att säga, självförtroendet och mekanismen i spelet som faktiskt fotboll kräver. För det är ganska mycket färskvara. Så här finns det en stor utmaning för Janne att sätta den. Och i tillägg så behöver de ju också landa i synken, i positionsförsvaret, i...
att få gruppen att samverka. Individuellt är de ganska bra allihop, men de behöver spela bättre tillsammans. Och Wettergren kommer att få göra på träningarna nu de här närmsta landskamperna. Men över tid så behöver man sätta någonting som är robust, för att det är inte Nations League det handlar om för mig nu, utan det är EM. Och det finns ju några mittbackar också som borde varit med, som har tackat nej. Ja, när man läser listan och tittar vad de spelar och hur mycket de spelar, så Pontus Jansson hade man ju inte tackat nej till, såklart. Och inte Marcus Danielsson heller, som han ser ut i Allsvenskan just nu. Så att den här listan på potentiella mittbackar, den närmar sig snart 15. Och det är inte ett bra tecken. Så hade du spelat på den här tiden, Munken, så hade du kunnat fått ett mästerskap eller så? Ja, det är möjligt. Kanske. Finns. Nu med den här omsättningen så kanske. Ja. Munken är stabil och det är också vår målvaktssida, även om du anser att Olsen bör byta klubb. Ja, han ser lite väl fast förankrad på bänken i Aston Villa. Jag ser inte att han kommer att få så mycket speltid där. Så en önskan från inte bara mig utan förmodligen från förbundskaptenen också är att se till att du får speltid och gärna någon annanstans än i Aston Villa. Vi går vidare med ytterbackarna. Hur ser det ut här, tycker du? Ja, det är ungefär samma scenario. Augustinsson är ju en riktigt bra vänsterback men sitter på samma bänk som Olsen. Så speltid tycker jag borde ligga i hans ansvar också, att se till att Sverige kommer till EM 2024. Högersidan väntar vi på en rehab på Emil Kraft. Det är skört. Joel Andersson i Midtjylland. Sundgren i Israel gör det bra, men där skulle det behöva hända något, känner jag. Och så har vi inne mittfältarna då en viktig position. Vad har vi här, tycker du? Nej, men vi har ju Kajuste som har en ljus framtid. Kristoffer Olsson gjorde smart, tycker jag, lämnade Anderlecht och gick till Midtjylland och spelar nu kontinuerligt. Svanberg börjar få minuter i Wolfsburg, så det börjar hända grejer där. Och så Karlström gör det bra kontinuerligt i Polen. Men som sagt, någon till där. Svedberg kanske i Spanien. Det kan hända något på kort sikt för någon som gör att konkurrensen ökar ytterligare. Så har vi de mer offensiva positionerna då, som kanske är de mest intressanta då, med yttermittfältare, om vi kallar dem det först. Jo, men den man skulle vilja sett nu är Jesper Karlsson i AZ. Han ryktades både hit och dit i somras men blev kvar. Så jag hoppas att han kan ta ett steg till. Wålemark spelar kontinuerligt i Feyenoord, vilket är bra. Men vi kommer att behöva lita väldigt mycket på Dejan Kulusevski till höger. Och så har vi då längst fram forwardspositionen där, såklart Isak är den som kanske ligger allra främst. Hur ser det ut bakom? Nej, men det är väl några som börjar röra på sig. Gyökeres gör ju bra grejer och blir ju kontinuerligt kallad till samlingarna. Där finns det väl kanske något att hämta, men framförallt Ishak i Polen som nu är lagkapten och gör mål kontinuerligt i en rimligt bra liga är kanske värd att få lite speltid på den här samlingen för att se om det finns något mer att plocka upp där. Intressant att gå igenom de här. Hur var det, Munken, och var förbundskapten här för någon vecka eller så? Nej, men man förstår ju dilemmat. Det är ju väldigt lätt att sitta på läktaren och scouta det här utan att ha något resultatansvar. Men nog finns det att jobba med. Men det är ganska många parametrar som man som förbundskapten inte rår över, som man sen ska hantera. Men nog finns det ett bra basmaterial till att gå till EM 2024. Bra jobbat, Munken. Tack så mycket. Nu ska vi tillbaka upp till Stefan Batan och ägna oss åt hans spaning. En spaning som den här veckan handlar om de hetaste Nations League-matcherna förutom Sveriges då. Och vi börjar med klass i Milano på fotbollens La Scala, San Siro. När rymdskeppet tornar upp sig där på kvällen och så vet man att England står på ena sidan och ska möta Italien. Då blir man ändå ganska sugen, Batan, på att lyssna på din spaning här. Två jättenationer som möts i den här härliga matchen som betyder mycket för England, känner jag. Har två poäng i den här gruppen. Förlorar man, då hamnar man i den här C-gruppen då, som inte är så attraktiv. Så att, en tuff match på San Siro, men Italien, vart är Italien? Italien har inte tagit sig till VM. Italien hade förra sommaren en glans med ett överraskande EM-guld i just England mot England i finalen. Så att, lite revansch för England. Och jag känner för England. Jag har känslan av att England kommer vara väldigt revanschugna på Italien. Överens, Munken? Jag tycker det är så svårt. Jag tyckte att han tog ut
läste jag rätt, tog han ut 35 spelare i England till den här samlingen. Så man vet ju inte vad han tänker spela och vilken påverkan de är under från de här lagen som spelar varje vecka nu, två matcher i stöten varje onsdag hela tiden. Så jag reserverar mig till att sett laguppställningarna, men rent teoretiskt har ju Batman rätt. England har ju mer att spela för och mer att vinna på att göra bra ifrån sig. Vi är ju oerhört imponerade över Danmark som ju leder sin grupp, och nu ställs man emot Frankrike på parken i Köpenhamn. Och Danmark är på riktigt, men det är klart att Frankrike är ju ett oerhört starkt lag också. Ja, och där är det lite som England. Frankrike ligger på 2 poäng och ska man hamna i sist i gruppen. Sen har man ju ett VM här framför sig också, där ska de också möta. Så att det är lite taktiskt spel här hur man ska... Jag får känslan av att Danmark kommer vara offensiva. Vilket också kommer passa Frankrike med sina, om Dembélé startar eller om Mbappé för den delen startar, så blir det ju åka av i omställningarna. Stor match, du har hittat en dubbel här, Batta. Ja, eftersom jag just tror på England och Frankrike så tror jag en dubbel på 2-2 i de matcherna. Får man oddset 5-51 tror jag. Ja. Det känns väl... Lockande odds. Ja, verkligen. Rimligt. Ja, absolut. Det är spelbart. Ja, det är bränns. Absolut. Ja, det är bra. Speltips ifrån Batan, och nu ska vi bjuda på fler speltips ifrån Nations League i vår sista del. Klassiska lag är vad som gäller när vi hämtar våra speltips ifrån Nations League den här veckan. Munken, du går på Nederländerna. Ja, två skäl. Dels för att jag tycker att de är bättre än Polen, och det andra att jag tror att de är väldigt motiverade att vinna sin grupp. Och då behöver de ett bra resultat i Polen. Så att de spelar för att vinna och de kommer att vinna. Så 2 gånger pengarna drygt på Nederländerna är bra spel tycker jag. Favoriterna att vinna hela Nations League, är det rimligt som vi såg i början av programmet? Jag tror det baseras lite på dagsformen där från juni. Jag tror ska Spanien vidare och Tyskland så där, så springer man inte bara hem det där. Så jag, nej, det är nog att ta i, men nog vinner de sin grupp allt. Mm. Och Batan, du går på Portugal. Mm. Lockande odds borta mot Tjeckien som haft sina glansdagar med Patrik Berger en gång i tiden. Nej, men man har Patrik Schick nu som inte ens är med i truppen vad jag sett. Så att känns som att Ronaldo är spelsugen. Bernardo Silva är ju en klassspelare. João Felix, och så har du ju hur många klassspelare som helst. Halva Wolverhampton är ju också portugiser för den delen. Så att nej, Portugal är numret för stort. Och lockande åt som sagt. Han har övertygat oss, eller? Ja, helt. Som vanligt. Ja. Såklart. Se vad ni säger om mitt tips. Och det handlar ju om Norge som har imponerat i Sveriges grupp. Och jag tror att de kommer att vinna och ta chansen i Slovenien till 2 gånger pengarna. De har ju också en målfarlig forward i Norge. Vad säger ni om det? Rimligt? Det var ju det spelet jag hade tänkt ta, men du hann ju före mig och man får ju respektera dig några år äldre. Nej, men ja, exakt. Vill du sitta kvar här? Ja. Nej, men det som du säger, klassanfallare just nu kanske hetast i världen med Lewandowski, det är Haaland, och sen tillsammans med Ødegaard där bakom med sina passningar, så att Norge som favoriter håller jag med om. Mm. Det är intressant nu med Nations League, och ska bli kul att se Sverige. När vi är tillbaka om en vecka nästa tisdag, då handlar det om Allsvenskan, och då brinner det till i toppen. Oja, Bayern finns fortfarande med, möter Malmö i en tuff match. Nu, vi pratade om det innan, de här matcherna som Hammarby skulle gå in i. Har bara tagit 3 av hittills 12 möjliga. Det är inte tillräckligt bra, men man är med. Men det känns som att Djurgården har satt i en tillväxel. Häcken löser det sista minuten. Så att det känns som att i slutändan är det nog mellan Häcken och Djurgården det kommer stå. Munkens avgörande vecka närmar sig i Allsvenskan. När det ska avgöras? Ja, verkligen. Ja, det blir spännande, men det tar vi då. Stort tack för att ni har tittat den här veckan när det handlar om Nations League och Sveriges matcher där. Ses om en vecka. Hej så länge.